Alltså Sofia Wistam och liksom vår egen Petra Mede, de är ju liksom lite lika på många sätt kan man ju tycka. Bland annat är ju den här grejen med att de har en sån här egen sån här gay following. Någonting som kan vara så här guldvärt när man ska liksom bygga en karriär. Men då med Sofia har ju fått liksom kanske lite mer de här lite mer hippa bögarna, typ Skogsberg och Marklund och Gide och sådär. Så är Petra mera, Petra är mer populär liksom bland de här lite äckligare bögarna. De här gubbarna som står så här och visar pungen i glass kön på kampemensbadet. Så nu vill jag säga, det här är för er killar, Petra Mede! Åh, gud! Jag måste få ur hela min... Det är så mycket känslor som kommer samtidigt. Varför kommer de alltid på en och samma gång? Skulle man skriva en sång som heter det? Men... Nej, men nu är jag här. Jag hade vägarna förbi. Så att jag måste säga, det är roligt att vara här, även om jag är lite okoncentrerad. Men som att säga, du och jag, vi har ju kropparna som jag alltid kan falla tillbaka på. Du på Orups kropp och jag på min egen. Men Erik Haag, jag är så avundsjuk på hela din överfertila familj. Det är något sjukt över det hela, kan jag säga. Men det är så fint för att lilla Martina då, hon har en sån här tatuering där hon skrivit, det är en krona och så står det Erik i den, kung Erik liksom. Och så har du en precis likadan krona så här, och står det Schyffert i den. Gulligt. Kommer efter mig, så det gäller att ligga jävligt bra till. Ja. Men i alla fall, nu har jag väntat in. Där har vi i alla fall ett skämt som kommer med. För nu kommer jag att köra på lite snabbare. För det här är lite ihop raftade grejer som har fått. I think TV. Gud, det är jobbigt att vara som jag på TV hela tiden. Eller hur, Sofia? Men så säger jag, det är ett problem som du snart inte kommer ha. Men som jag naturligtvis kommer få leva med länge. Nåväl, ja, nej, men nu är det ju Rosa va. Och jag vet att många kommer säga så här: åh, Peter, hon bara står här och gnäller. Jävla gnällkärring, ja visst. Men om jag hade varit en man, om jag hade varit en man som hade stått här och tjatat och bara gnällt och gnällt, då hade man kallat mig för Magnus Betnér. Där ser man liksom skillnaden. Alltså jag måste säga, ja visst, så är det. André Wikström, alltså jag måste ändå säga att någonstans så tycker jag att du är ingen vidare. Men din familj, du måste ha en stark familj. Jag tänker på din mamma liksom. Säkert först en väldigt tung och jobbig förlossning. Och sen det här beskedet att du var dödfödd. Alltså, det måste verkligen vara jobbigt, André. Ni fattar inte, det här är guld. Ja. André, du är så motsägelsefull också hela din person. Alltså, du ser ut som en svältande lägerjude med nazistlook. Jag får inte ihop dig överhuvudtaget. Och sen ska jag säga, det finns ju mycket fördomar kring finnar. Bland annat att de alltid skulle bära kniv till exempel. Men jag har aldrig sett André bära kniv. André, kan inte du köpa en riktigt, riktigt vass kniv och låtsas att du är en riktigt, riktigt ledsen japan? Ja, Sofia Wistam, du har varit programledare i TV5. Och jag beundrar det, för det är inte många som jobbar på lokalkanaler så där länge. Sofia Wistam är ett levande vis på att tjejer borde ta det lugnt med fest och sprit och sånt där. Herregud, du är bara lite över 40 och du ser redan ut som en mumie. Att sminka Sofia Wistam innan TV-sändning, det tar längre tid än att borra sig genom Hallandsåsen. Och resultatet blev ungefär detsamma. Du var ju domare i Talang tillsammans med Bert Karlsson. Hans uppgift var väl att försöka upptäcka dem som har talang. Din uppgift var väl att försöka se till att ingen upptäcker att du inte har talang. Ja, du passar lika bra in i den här juryn och den här talang som en taliban skulle göra på en kvinnor kan-mässa. Ibland undrar man hur beslutsfattare tänker inom TV. Du har varit domare i det här talang. Ja, du vet vad jag tänker säga nu va? Du såg fan ut som en mumie där också. Tack för mig! Petra Mede!